Ja då, Gurra G och Egon Kenneth, så kan jag meddela att härifrån Paris så har vi haft ett möte och det har varit väldigt framgångsrikt möte här och vi har bestämt att redan till hösten nu så ska vi vara igång med en linje från Paris till Göteborg. Och de franska duvorna här har lite andra egenskaper än våra svenska. Och det här ska kunna, ni ser att de tar för sig lite grann, lite mer, och det blir en konkurrens då som ska stimulera verksamheten så att det här projektet kan nog bli väldigt intressant, och vi har en vit duva med i besättningen också som kommer att leda de franska duvorna. Då får jag tacka från mig härifrån Paris.